falkens hemliga fjäderspak. Då blir vi av med dem för alltid. De faller i vallgraven. De sjunker, vi hör aldrig av dem mer. Hör statsmästaren. Bra, upprepa vad jag sa. Dra i falkens sjunkna vallgrav och fjädrarna blir en hemlighet som vi aldrig hör av. Nej, säg det du. Okej, dra i falkens fjäderspak och de faller i vallgraven. Där sjunker vi och aldrig hörs av. Ah.